helvetet. Du tänker på svavel, eld, lava, torterade människor och skrikande själar. Låt mig berätta vad helvetet är. Du kommer inte se på helvetet likadant igen. Jag vet inte hur jag hamnade här. Allt är suddigt kring händelsen. Helvetet, en plats där inget går bra för dig. Det är en plats där allt faller för dig. Du kommer så nära galenskapen att den bryter dig på mitten för att få dig att fortsätta din färd. Djupare ner i en spiral. Jag har en familj. Jag har ett jobb. Jag har vänner. Det är något som kommer att ändras på. Det är aldrig ljust här. Det är alltid nattsvart. När jag går ut för att ta mig till jobbet tittar jag upp på den nattsvarta himlen. Gatubelysningen fungerar, men det lyser inte upp allt. Allt är tråkigt, grått och dimmigt. Jag är på väg till mitt jobb, men på mitt jobb börjar allting gå sämre och sämre med försäljningen. Till slut måste det väl hitta en syndabock, och då blir det säkert jag som får ta smällen. Jag jobbar med telefonförsäljning, precis som alla andra i det här kontorlandskapet. Men ingen verkar bry sig om den ena eller den andra. Alla bryr sig om sig själva. Jag vet att jag blir inkallad på min chefsrum. Chefens rum var kallt med bara ett skrivbord och 2 stolar. Det borde vara mer, men jag tänkte inte så mycket på det just då. Stäng dörren. Jag sätter mig ner och känner den tunga känslan i rummet. Hur länge har du jobbat hos oss? Det är nog snart 5 år nu. Trivs du med oss? Ja det gör jag. Det är ett bra arbete. Jag har gått igenom dina försäljningssiffror. De är rent ut sagt usla. Jag vet inte varför du ens är kvar hos oss. Ta dina saker och gå härifrån. Du får sparken. Jag blir stum. Jag vet att jag reser mig som en maskin och går ner till telefonlandskapet. Där jag ser det tomma båsen. Ingen här. Jag går emot min bås och tar min mugg och läser Världens bästa pappa. Ja, om jag då var det. Jag går ut ifrån företaget som låser dörren bakom mig. Hur ska vi klara oss nu? Jag sätter mig i bilen som alltid krånglar innan den startar. Till slut startar den. Jag kör hem och ser inga människor alls ute på de ödsliga gatorna. Jag kör mot hemmet och känner mig nu deprimerad. Min kära fru kan nog pigga upp mig. Men även hon kommer att bli arg över att jag har förlorat jobbet igen. Men denna gången höll det ju i alla fall i 5 år. Det är ännu mörkare och inga stjärnor syns. Jag stannar till utanför och tittar över den gråa dimman mot huset. Jag går med tunga steg in mot hemmet och möter min fru. Hon ser arg ut och hon smäller till över mitt ansikte. Jag lämnar dig, du är värdelös. Va? Vad säger du? Jag lämnar dig. Hon går ut ifrån huset. Jag ser mina 2 söner som kommer emot mig. Deras min är inte glada. Jag vill krama dem, men ingen av dem vill hålla om mig. Det går bara förbi mig. Jag vänder mig om och ser hur min fru sätter sig i en bil med min bästa vän Bosse. Han flinar åt mig. Barnen hoppar in och bilen kör iväg. Jag står nu ensam kvar och är mer deprimerande än tidigare. Tiden går och jag håller inte räkningen på åren som går. Det finns bara 2 saker som det kan vara, tänker jag efter. Det ena är att jag tappat hela verklighetsuppfattningen och är fast i min värld. Eller så har jag fått extrem otur. Alla rörelser som jag gör känns som upprepningar. Jag bestämmer mig för att gå ut.
för att tala med någon. Men varje person jag försöker prata med eller stoppa går bara förbi. Jag blir mer deprimerad. Min mobil ringer inte heller. Och den saknar täckning. Jag går in igen och ser att det ligger ett brev på golvet. Jag öppnar det och läser. Fan! Jag blir vräkt. Helt otroligt. Vad otursam man kan vara då. Jag går ut igen och låser dörren. Det som gick här nu har stannat upp. Allas ansikten verkar vara förvridna. Och från dem hörs konstiga läten som jag ej kan beskriva. Så fort jag går närmare en av dem så verkar det som de andra närmar sig. Men när jag tar ett steg ifrån så flyttar det sig. Jag orkar inte mer. Jag vill inte leva i denna världen. Ensamheten äter upp mig. Och jag vill verkligen inte mer. Ingen annan pratar med än sig själv. Jag bestämmer mig för att leta upp den största byggnaden i stan. Jag går upp för alla trapporna med beslutsamma steg. Jag möter ingen. Jag ser ingen på hela vägen upp. Ingen som stoppar mig heller. Det verkar som att de vill att jag ska dö. När jag kommer upp på takets kant finns det ingen vind och bara tystnad. Jag ställer mig på kantstenen och sträcker ut mina armar. Jag blundar då jag inte vill se något mer. Jag tar ett steg ut och känner hur jag faller. Snart är slutet nära. Jag smäller mot asfalten. Det gör så ont att jag inte kan skrika. Alla mina ben känns som de knäcks. Jag får panik. Jag vill skrika. Men det kommer ingenting. Inte ens ett ljud. Hur ska jag kunna fortsätta leva? Det här är inte möjligt. Jag skulle vara död. Visst har jag hört om det som har överlevt ett hopp, men det är ingen som kommer till min undsättning. Jag vet inte hur länge jag ska ligga här förrän jag kan resa på mig. Det känns som flera dygn som jag ligger här. Ingen som kommer till min undsättning. Det är ingen som hjälper mig. Det enda jag märker, som jag inte märkt förut, det är att skuggor verkar vara mer rörliga helt plötsligt. Det är som att de har kommit till liv efter jag gjorde mitt självmordsförsök. Jag reser mig upp. Hur gick det här till? Jag ska ju vara död. Men åtminstone brutit på endaste ben, men ingenting. Tankarna hinner inte tänka så mycket mer. Förrän dessa skuggor som kryper längs med väggarna får en att känna kyla och obehag. Dessa skuggor drar sig ner mot marken och tar en fast form. Denna fasta formen stirrar på mig. Stirrar rakt in i själen med isande blick. Men för mig att titta på dem är som att titta in ett tomt intet. Jag känner en hand som tar tag i mig. Men det är inte som en hand, utan mer som en klo som greppar tag i mitt huvud. Det är som att skuggorna suger ur musten ur mig. Smärtan som kommer är så fruktansvärt. Jag vill skrika, men det kommer inget från min mun. Jag försöker slita mig från dess kalla grepp. Handen släpper efter en liten stund och jag ser skuggorna titta på mig. Skräcken av att stå där och känna att jag är maktlös var värre. Jag börjat springa och springa tills jag är så långt ifrån dem som möjligt. Gud. Undrar om jag kommer undan. Jag stannar till vid ett skyltfönster och ser en kalender. Jag tappar hakan när jag inser att jag har varit här i över 100 år. Sist jag tittade var det ju 2019. Skuggorna kommer igen. Dess väsen kryper längs med min ryggrad. Det enda som jag kan göra är att fortsätta springa. Jag springer ner mot en källargång där jag smäller igen dörren och hoppas på att de inte kan komma in. Det enda som känns, det är som att rummet blir mindre och mindre. Tänk nu att du är i samma rum med denna skuggan. Du kan inte ta dig ut. Du kan inte göra någonting, utan du har bara det här
hemska väset i bakgrunden. Jag vet inte hur länge jag stannade här nere, men jag väntade tills det blev tyst. Sen tog jag mig ut. Det enda jag vet är att jag fick ständigt fly från skuggorna hela tiden. Jag gömde mig i olika byggnader där för att kunna klara mig undan. När jag går ut en sen kväll igen, som alla de andra, ser jag lite längre bort vid horisonten ett stort hål där elden kommer upp. Det är svart galler som är runt den, men den är öppen mot mig. Bakom mig så kommer det galler. Gallret är rostigt och hemskt med spikar som sticker ut. Skuggorna är utanför och skriker. Dess kyliga skuggor försöker greppa mig, men kommer inte åt mig. Galler bakom mig börjar att närma sig och allt galler sluter sig samman. Jag har snart ingen annan utväg än att hoppa in i elden. Jag ser ner i elden hur det är människors vars skinn smälter av hettan. Jag sträcker ut handen och bränner mig på elden. Jag vet att jag inte har lång tid kvar förrän det är över. Jag har inget val. Jag slänger mig in i elden och känner hur min hud bränns. Jag skriker av smärta då det gör så ont att jag inte vill känna mer. Det bränns i min vänsterhand. Kan detta inte bara vara över? Jag ser andra människor som upplever samma terror som jag. Det smäller till i mitt bröst. Det gör jätteont på ett annat sätt. Jag känner en smäll till och slutligen en till. I elden ser jag ett vitt ljus komma mot mig. Jag vaknar upp i sjukhussängen med ett ryck. Jag har en tub som är nere i min hals. Jag får panik av allt som hänt. Jag försöker slita loss slangen som är i min hals. Läkarna skriker att jag ska lugna ner mig. Sedan känner jag hur det börjar att snurra. Yrseln tar över och det svartnar. Jag vaknar upp i ett rum. Det är ett ljust rum med ljusgrön vägg. In kommer läkaren och ser att jag är vaken. Jag har bara en mask över ansiktet och inte en tub ner i halsen. Jag tar av mig masken och känner mig jättetrött. Hur mår du? Jag vet inte. Jag känner mig konstig. Inte konstigt att du gör det. Du hade verkligen tur. Vad menar du med tur? Du var kliniskt död i 10 sekunder. Kändes som så mycket längre. Din familj är. Du kommer bli utskriven om ett par dagar. Vi vill bara ha det här under observation. Jag hinner inte säga något förrän barnen kommer in och kramar om mig. Jag gråter och min fru kommer in efter dem. Även hon gråter. Vi kramades och vi kysstes. Vi sa inte mycket till varandra. Jag var bara glad att leva. Jag vet att när det hade gått så gick jag och ställde mig vid fönstret och tittade ut mot himlen som var svart. Jag började skaka. Titta ner i handen. Det var ett märke. Ett märke som jag aldrig ska glömma. Då jag minns elden. Var detta också en dröm? Eller var det bara helvetet igen?